Var är Karo? Ja, mentalt så är hon i Tyskland. Men fysiskt så är hon där ute. Hon står och skriker i telefon. Det är kontrakt. Ja. Okay. Vilken domkopf alltså. Hej, god morgon. Nu är det äntligen mat. Lukas, kan jag få ett ägg, tack? Nej, det är bara, du klarar verkligen inte av att ha semester, Karo. Jag gör väl visst det. Nej, mamma. Det gör du inte. Jo, det gör jag. Jag bara tycker om att jobba. Och jag skulle mycket väl kunna lägga mig och slappa i en solstol. Men nej, jag väljer annat. Du skulle inte klara av 5 minuter. Jag kan, om jag vill, lägga mig i en solstol. Men jag vill inte. Ska vi slå vad? Ja, visst. Mm? Ja, okej. Okay. Du ska ligga ner. Du ska slappa. Och du ska göra det i 6 timmar. Vi börjar efter frukost. Vad slår vi vad om då? Förloraren måste storstäda den andras hus när semestern är slut. Ja, ah, bra där. Mm. Deal. Deal. Jag tycker att det blir lite obehagligt. Inget telefon, inget internet. Nej, men det är inga problem. Och jag kommer följa med dig när du kissar, för jag vill se att du inte fuskar. Okej. Okay. Bra. Bra. Är du rastlös, Karo? Nej, inte särskilt. No. Helvete! Anna har ju somnat. Hur många timmar var det? 5 eller 6? Vad är det? Kan du gå den till Karos telefon? Ja. Förlåt, skrämde jag dig? Ja, vad är det? Nej, bara att Nora gav mig lite dåligt samvete för att jag tog din telefon. För jag menar, det kan ju trots allt vara någonting viktigt. Ja. Så jag tänker du kan ta den. Jaha, ja, vad bra. Så. Tack. Nämen, jaha. Ja. 5:02. Blir lite svårt att förlora nu alltså. Nej, men det är väl lika bra att jag utser mig själv till drottningen av multitasking och avslappning. Till skillnad från min kära syster så är jag en komplett människa. Ja, grattis, Karo. Visst sa vi fönstren att det ingick i ställningen? Mm. Ja, jajamän. Här vill minnas det. Skönt. Där blev hon 5! Åh, det känns så fantastiskt härligt. Jag har vunnit. Yes. Du har förlorat. Klockan är inte 5, den är bara 4. Klockan är 5. Nej, därför att jag ställde om klockan på din telefon när du låg och sov. Vad sa du att du gjorde? Har du fuskat? Vadå? Reglerna sa ingenting om vad man fick och inte fick. Är det du som har gett koden på min telefon? Ha? Oops. Ja, det är det minsta man kan säga. Fy fan, vad dåligt! Men vadå? Du hade gjort exakt samma sak själv, erkänt. Tänk att jag inte hade gjort det. Nej! Usch! Flytta på dig!